Vad finns i källaren? Monster. Nelly, inga monster i källaren. Spökare? Absolut inte. Vad är det här för ställe? Att du hittat hit, det beror ju på att du är redo. Din mamma var en riktig hjälte. Var inte hon bibliotekarie? Jo, men hon var monsteragent också. Du har sett alldeles för mycket redan. Men jag vill också bli monsteragent. För att bli monsteragent så måste man fånga ett riktigt monster. Oj. Vårt uppdrag är att skydda världen från monster. Det är liksom inte min grej, aldrig varit. Alltså hela det Dracula-livet och så här, bo i ett gammalt slott, ta på sig någon cap och så. Liksom så inte jag.